Se till innan du hoppar. Jag ska känna hur kallt det är. Åh, jävla. Ja, hoppa du då. Kom igen nu. Oj! Oj! Hur är det? Det är inte så farligt som jag trodde det skulle vara. Ska du hoppa igen? Ja. Jag tror inte halv. Den här sommar. Säg hej och så kul är fint. Ja, det är bra. Ja. Skitfult. Ja, nu får du hoppa. Jar, he's skyldig. Lite bättre än förra gången, va? Nej. Oj. Sluta skratta på mina fans. Men det är för att det är så grunt så blir det svårt. För man slår i innan man hinner göra sig av med hela kraften. Är det kallt? Det är inte jävligt varmt. Kan du plaska lite? Nej. Fy fan. Det här var ölledningen hittat på mig så här efter vi har grillat och jag har använt dumma i huvudet. Det är 8 grader någonting. Det är ju badväder. Fuck you. Det är inte ens 8 grader över ytan. Nej, men ungefär. Jo, men det är 8 grader under ytan i alla fall. Ser det 8 grader ut? Jag tror inte det. Alltså, det gör ju det. Det är ju varmt. Det är därför det är typ... Skitvarmt, det ser så blik ut. Det är folk på stranden, ja jo. Men de går där. Att säga. De fel. Går där, de går förbi stranden. De undviker stranden. Ja, det är bara sträck på benen. Du har lite publik i alla fall. Det här kommer på YouTube sen. Physician swims in the nice and warm sea. Jag har en mätare, du kunde filma bara för att visa hur varmt det egentligen är. Ska jag prova att filma under vatten? Vill du göra det? Ja. Vadå, klarar du det? Ja, 3 meter. Även med attach-linsen? Oj! Jag vet fan, men jag vill ha linsen på. Gassiöst! Crashlandade han eller? Håll! Men det är up to you now. Om det funkar eller inte. Coolt, men fan, är du rädd om den så? Alltså den ska vara vattentålig. Den går ju på garantin om den inte funkar. Vi tar ner den jättelångt, men det räcker ju med någon meter typ. Känns verkligen som en vatten där. Vi kan filma oss när vi står här. Kom här. Fy fan. Det är verkligen funka. Åh fy fan. Vad sa du? Vattenmackor? Alltså, jaha. Nej, inte nämnt så att det är bättre i bild under vatten. Jag tänkte vi att vi bara skulle göra så här. Det är nu vi vatten du ovanför. Nej, det är fan. Det är fiskmås där. Kan man inte vara fin på bild för man var så kul man kan. Ja. Det är ju skitbra det här.
att man känner i ögonen. Det är nog ganska lång nu. Vill du gå upp där? Det är dags. Ja, tror jag. Stabilisering också, om du har det. Yes. Image stabilisation. Mm. Och den modellen är ju extra svår. De vanligaste är ju runt handleden och någonting. Där har man ju lite stabilare än att liksom försöka hålla så här. Stativ blir bäst. Jag har ju sån koppling på stativ. Ja, jag har stativ hemma du kan använda. Vad gjorde du nu? Byxorna åkte ner. Tur du inte filmade det? Jo, jag kanske. Jag håller neråt. Det märker vi sen. Oj! Det var några på mitten. Hörru, dallar lite då. Va? Dallra lite. Dallra? Nej, jag sa dallra. Dallra? Boing. Fy fan. Åh, kolla solen nu. Nice. Jag har en bild precis när den går emellan den här högbordelen. Det ligger precis under där. Ganska fint. Ha. Det är mer framåt juli. Det är svanen. Och han har unga. Va? Ja. Nej, det har han inte. Nej, det är bara hans ben. Ja, de ungarna kommer från. Ja, jag tänkte han flög nyss. Jag menar.